Det absolut viktigaste tipset som jag har glömt att säga, det är jämför dig aldrig med en annan människa. Därför att du är unik, Peter, som du är. Du har ditt liv, jag har mitt. Och fast vi kanske blir inspirerade av varandra och vi kan uppfylla våra mål på vårt eget sätt, så ska vi aldrig, och att man ska jämföra sig så det blir som en negativ sak.